Deepwind Duo har byggt världens kanske första trådlösa arkadspel. Som en hyllning till de gamla 8-bitarspelen har vi byggt ett spel baserat på helt modern teknik. Alla styrsignaler på joystick och knappar överförs trådlöst. Och genom den trådlösa länken så överförs styrsignalerna i realtid. Med hjälp av sattel radiomodem, en Raspberry Pi och lite annan elektronik kan utomjordingarna besegras och du kan bli rymdens hjälte.